Idag ska vi titta på en såg från Silky. Sågen vi ska titta på heter Gomboy Curve Professional. Gomboy är ju en modell från Silky som är väldigt vanlig inom friluftssvängen. Den och Pocketboy är väl egentligen dominerande när man kommer till silkesågar bland friluftsfolk. Det här avsnittet är sponsrat av Grönytekonsult och de har då bidragit med sågen. Då ska vi packa upp den här rackaren och se vad den går för. Här har ni då Gomboyen i all sin prakt. Ni ser, det är en ganska stor fällsåg. Den har ett sågblad på 27 cm och är kurvat. Att det är kurvat gör att man får extra sågkraft vid varje sågning och det bidrar till en ökad ergonomi när man arbetar med den här. Och ergonomi är väldigt viktigt när man ska arbeta länge med ett verktyg så att man inte blir trött och så. Speciellt ute i skogen då man kan inte vila och pausa stup i kvarten liksom. När man behöver sitt läger, då behöver man sitt läger. Den här sågen har en stomme i stål och är gummerad för ett gott grepp. Greppet är väldigt viktigt för att förhindra skador och bidra till en skön hantering av sågen. Den här sågen har härdade sågtänder och sågbladet är koniskt. Med det menas med att tänderna är bredare än ryggen. Och det gör så att den inte fastnar så lätt. Den nyper inte som många andra sågar kan göra. Det här är en så kallad dragsåg. Eller vad man benämner det som. Det vi menar med i alla fall är att den sågar när man drar den mot sig. Inte som konventionella typ snickarsågar och sånt som avverkar när man trycker den. Som ni ser, jag kan låta den här glida fram över fingret utan att det händer någonting. Skulle jag dra åt andra hållet skulle ni få se blod. Det gör ju att man kan arbeta länge med den utan att bli trött. En dragrörelse brukar vara lite enklare än en tryckrörelse. Den här sågen har ett utbytbart blad. Och sågtänderna är utformade som så att det blir ett enormt fint snitt. Man kan titta på snitten och bara känna hur lena de blir. Det är rätt häftigt faktiskt. Vi ska sätta den här sågen på prov i 2 uppgifter. Bland annat så ska vi sätta upp våran tarp. Vi ska även göra en Swedish log stove. Så ja, nu sätter vi den här på prov. När ni använder Silkys sågar så se till att inte ha några kroppsdelar i vägen när sågen bryter igenom materialet. För de är väldigt, väldigt vassa. Så försök såga utanför benen om ni sitter på knä som vi gör här. Vi ser vad fin ytan blir av de här sågarna. Nu ska vi börja med att bygga vår lilla Swedish log stove, jägarbrasa eller ja, vad man nu vill kalla det. Det vi ska göra då är att vi sågar, som man kan säga, tårtbitar genom den här rackaren. Då är det bara att vi sätter igång. När ni arbetar med silkesågarna så ska ni tänka på att ta långa, lugna drag. Och arbeta från botten vid handtaget hela vägen ut till spetsen. Även om det här är ganska tungt och slitigt så känner man att sågen verkligen gör sitt i det här. Ergonomin är god och man kan köra på så här ett tag. Vi ska använda våran egengjorda braständare som vi gjorde av bomull och vaselin i en annan video. Vi måste påpeka att den här metoden vi använder för brasan idag inte är optimal. För att få ut bäst kapacitet ur elden så ska ni klyva träet helt eller såga upp bredare skåror för att elden ska kunna andas bättre. Nu har ni sett vad man kan åstadkomma med en Silky Gomboy Curve Professional i lägret. Vi har gjort en Swedish wood stove, eller log stove vad man nu vill kalla det. Och vi har fixat till pinnar till våran tarp här. Den här är ju självklart väldigt, väldigt mångsidig. Man kan göra allt möjligt med dem. Även sådana här fina små ställningar till kaffekannan och sånt. Så det är en riktigt trevlig såg. Solid byggd och har mycket god ergonomi. Den är trevlig att jobba med länge. Bladen är utbytbara som vi har sagt tidigare. Så det här är en såg du kan ha väldigt, väldigt länge om du tar hand om den och så. Man ska inte skicka runt dem helt ovarsamt. Och den speciella tandningen som den här är slipad med gör väldigt, väldigt släta och fina snitt. Det här är en såg som ni köper för friluftslivet i och med att vi
Ja, vi gör ju sådana videos uppenbarligen. Men den kan även dubblera i trädgården och sånt där. Men den glänser verkligen så här ute i skogen i lägerlivet. Så den är perfekt för bushcraften eller friluftsälskaren. Så det är en såg som vi verkligen kan rekommendera om man letar efter någonting i den här storleken. Dilke har ju även lite mindre sågar och de har större sågar. Men det här är en väldigt bra storlek om man ska göra lite tyngre uppgifter i läger. Verkligen en fröjd, kan bara rekommendera. Den här kostar 560 kronor. Och ni kan köpa den hos Grön IT-konsult. Vi lägger en länk till dem i beskrivningen till videon. Ja, köp den här kan vi väl säga. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och följa oss på Instagram. Jag vet även att Grön IT-konsult skulle bli väldigt glada om ni följde dem på Instagram också.